Ja, men det är väl smittsamt, eller? Är inte typ när man blir tappad i barndomen eller något? Men man kan vara en personlighet ena dagen och sen kanske i slutet på dagen så blir man en annan person. Två personligheter. En person med flera personligheter. Reni för mig är en människa som går och pratar för sig själv på resecentrum. Aggressiv person som har flera personligheter och kan gå in i olika roller och typ göra våldsamma saker. Smittsam sjukdom, man är typ handikappad. Personlighetsklyvning. Att en schizofren person har två personligheter eller fler. Jag har två stycken, vad ska vi säga? Personligheter. Ja. Ja, jag är för trött. Men schizofreni, det är en sån här sjukdom, alltså man lever i sin egen värld. Alltså, det är som man är i en krets.